Den vietnamesisk-amerikanske författaren Ocean Wong hälsades som en litterär sensation när han debuterade med diktsamlingen Natthimmel med kulhål. Den handlade om hans relation till en våldsam far, familjens flykt från Vietnam, exilens smärta och den egna homosexualiteten. Nu är Ocean Wong aktuell med den autofiktiva romanen En stund är vi vackra på jorden. Berättare är Little Dog, en vietnamesisk-amerikansk pojke som växer upp med sin mormor och sin mamma. Och mamman hon arbetar på en nagelsalong och sliter hårt. De är en fattig invandrarfamilj på det amerikanska samhällets botten. En familj som Vietnamkriget har satt djupa spår i. Såväl mormodern som moden tampas med psykiska problem och våldet är ständigt närvarande i hemmet, men också utanför det. Little Dog får tidigt känna på rasism och hat mot homosexuella. Den här romanen den är i formen av ett brev från Little Dog till Moden. och På smärtsamt vacker prosa berättar Ocean Wong om krigets påverkan på hans familj. Den första kärleken till den trasige opioidmissbrukande Trevor och vägen till skrivandet men också om ett USA som håller på att slita sönder av klass och rasmotsättningar och en galopperande opioidkris. Den mångsidiga norske författaren Torvald Sten förtjänar en mycket större läsarkrets än vad han har i Sverige. Han debuterade som poet, men har också skrivit romaner, pjäser, noveller, barnböcker och essäer. Och han är en av de mest översatta norska samtidsförfattarna. I Sverige är han nog mest känd för den självbiografiska barndomsskildringen Snökristallers tyngd. Den handlar om hur han som pojke drömde om en karriär som backhoppare men fick veta att han led av en svår muskelsjukdom, muskelatrofi, som omöjliggjorde hans dröm. Och det här var ett besked som Sten i det längsta vägrade att godta. Hans senaste roman, Det sista fotografiet, är berättelsen om hur författaren numera lever ett liv som blir alltmer kringskuret av muskelsjukdomen. Men han har ett stort stöd i hustrun Sinica och dottern Karoline, som till författarens fasa också har diagnostiserats med den här fasansfulla sjukdomen. Sten förflyttar sig mödosamt i sin rullstol som han med sin ironiska humor kallar Sleipner, efter asaguden Odens starka åttafotade häst. Dagarna de följer ett visst mönster, tills en dag då en kvinna ringer som påstår sig vara Thorvald Stens kusin. Men kan det verkligen vara sant? Författaren har aldrig vetat att hans mor hade en bror som dessutom ska ha haft samma muskelsjukdom som han själv. Telefonsamtalet blir startskottet på ett sorts detektivarbete för att reda ut det är trassel av lögner som Stens familjehistoria visar sig vara. Det blir en lång resa, som bitvis är plågsam för författaren men också ger honom nycklar till gåtfulla händelser i hans barndom. Det sista fotografiet är en mångbottnad roman om att söka sin egen historia för att orka vidare i livet. Stens vackra, skenbart enkla prosa, hans galghumor och förlåtande syn på alla som har betett sig illa mot honom, gör läsningen stark och någonstans också trösterik.